Hej och välkomna till avsnitt 2 av Studio 1, det nya tv-programmet som GIF Sundsvall spelar in för sina fans och för er glädjes skull. Vi har som vanligt med oss gästen Oskar Berglund, stående gäst, fast du får sitta ner. Ja, tack. Sen har vi en speciell gäst idag och det är den gamle GIF-legenden Benny Mattsson som är fortfarande ung men ändå en legend. Tack så mycket. Ja, jag känner mig ung. Spelat i Gävle IF också. Ja. Vi ska komma in på det lite senare där. Men vi börjar väl på rätt ända här och avhandlar senaste veckans match här. Och det var i söndags som GIF Sundsvall stod för en heroisk insats. Alla spelarna gjorde ett kanonjobb och vi fick med oss en poäng hem från Elfsborg. Trots utvisning i tidigt skede av matchen. Oskar Berglund, berätta lite om hur du upplevde matchen från målvaktspositionen där. Ja, framförallt fick vi väl försvara oss stor del av matchen med tanke på att Kevin surnade till lite och fick rött direkt. Innan det tycker jag vi spelar riktigt bra fotboll och pressar dem högt och får verkligen igång vårt spel och minst så bra som Elfsborg. Kanske till och med bättre. Ja, sen i andra halvlek så blir det som sagt att vi får försvara poängen liksom och försöka få med oss den hem till Sundsvall och det lyckas med den här gången. Hur kände du ifrån målvaktspositionen? Kände du att det var en poäng på väg eller var det oroligt ett tag? Nej, det kändes ganska bra ändå. Jag tyckte vi hade hyfsat koll på dem och det farligaste de hade var väl två stolpskott utifrån som ja, vi hade ändå hyfsat koll på dem också tycker jag. Du såg att de skulle gå i stolpen förstås. Målvaktshöger. Ja. Nej, men vi slet verkligen för varandra och det var precis som att när vi blev 10 man så slet vi ett snäpp till så att säga. Och krigade verkligen en poäng så det var fantastiskt skönt. Du hamnade lite i fokus igen genom att fick lite burop ifrån det där, hade ju hemmafansen i ryggen där och lite visslingar, men du gillar det där när du kommer med i matchen lite grann. Kommer i bilden? Ja. Ja, nej men nej, det är kul. De tyckte det tog lite lång tid men det är ju sådär liksom, man har inte lika lång tid på sig första som 19 tycker jag då. Så att det måste man ju kunna få göra. Så domaren tyckte ändå förstod det och gav mig inget kort. Benny Mattsson, såg du den här matchen på tv kanske? Jag hade följt upp med egen fotboll, så att, ja. Tyvärr. Men däremot så har jag sett sammandrag av matcherna. Ja, du spelar fortfarande fotboll själv och tränar också i kan du berätta? Ånge IF. I division? I division 3 då. Nykomling för året. Så att, vi har gjort en kanonsäsong. Vi ligger för närvarande 3. Låter bra. Utifrån ditt GIF-intresse då, har du följt laget GIF Sundsvall ordentligt? Ja, jag har följt så mycket jag kunnat. Till och med sett många träningar i år. Och sonen pratar väl inte om annat än att komma ner och titta på Oskars handskar. Det är väl egentligen det som gäller. Exakt. Blivande målvakt då. Ja, det ser så ut. Låter lovande. Vi har ju en koppling givetvis med Benny Mattsson idag där han har spelat för både GIF och Gävle och matchen som kommer upp nu imorgon onsdag det är ju GIF Gävle då. De här matcherna, Benny, är de några stora händelser för en GIF-spelare, en fotbollsspelare i GIF Sundsvall? Ja, men det är klart att det är en viktig allsvensk match. Det är en av alla viktiga omgångar som är i serien. Sen så, det är ett derby, ett Norrlands derby som förhoppningsvis kan det bli en skön inramning här. Så. Ja, det är klart. Det blir lite extra nerv. Det kommer att bli en tuff match för båda lagen. Du har ju som sagt, som jag säger för tredje gången nu tror jag, du har ju spelat i bägge lagen. Vi minns ju framförallt den här matchen där du filmade till en straff för Gävle mot GIF Sundsvall. Måste ha känts konstigt. Men du har ju spelat i bägge lagen. Kan du beskriva de båda lagernas filosofier ungefär på ett ungefär? Först vill jag bara kommentera straffen. Alltså sitter man fast i Johan Anderssons grepp, då sitter man fast. Så är det. Och det var väl ungefär det som hände. Filosofierna, det är väl att Pelle Olsson har ju byggt efter sin filosofi många, många år har haft kontinuitet. Och det visar sig ge resultat. Nu har ju Sören fått jobba flera år här i Giffarna och det börjar också visa sig. Och Giffarna tycker jag har visat upp ett otroligt positivt fint spel i år med mycket kortpassningsspel och bara lite mer position inriktat. Gävle då? Hur spelar de? Gävle har spelat 4-4-2 i många år och varit otroligt skickliga på omställningar. Och det är väl
deras stora styrka, vara snabba omställningar. Sen har ju de många matchvinnare också. Olof är på 7 mål nu och de har ju Oremo i laget. De har Lanto som jag tycker kanske är deras mest kreativa spelare. Just kreativiteten i Gävle och kontra situationen med att man verkligen behöver poäng. Kan det göra att man stressar upp sig, att man har liksom inte det här, man har inte den här offensiva inriktningen att plocka fram eftersom att man alltid jobbar så metodiskt? Känner de ingen stress? Ja, alltså jag tror att det är ungefär lika för båda lagen såklart. Båda lagen behöver ju poäng för att kliva upp i tabellen och jag tror inte att det skiljer sig så mycket hur man tänker. Du tror inte de förändrar sitt spel utifrån att de har för lite poäng just nu? Att de vill hitta på något? Nej, jag vet att Pelle Olsson jobbar efter sin idé och den gäller. Och det är en viktig del att man hela tiden jobbar efter samma sak, att man inte förändrar så mycket. Det kan vara små förändringar, givetvis beroende på motstånd, men i det stora hela så är det i stort sett samma filosofi. Oskar, vilket är det största derby du har spelat i karriären? Ja, jag har inte spelat så många derby i karriären. Jag spelade med Assyriska mot Syrianska har jag gjort. Och det var ju väldigt stort nere i Södertälje då, med mycket folk på läktarna och ett gigantiskt intresse på stan i och med att jag spelar i samma stad och på samma arena då. Så det är väl det största jag har spelat då. Sen har jag varit med på bänken i Skånederbyn och Helsingborg i Malmö några gånger. Och de är jättestora där nere också. Hur var det i Assyriska? Var det flera veckor innan som det började byggas upp en stämning i staden eller hur var det? Ja, verkligen. Det får man höra liksom att på dagis och barnen på varandra liksom. Så det är verkligen stort för alla i den stan. Så det gäller att vinna. Och hur är känslan här i Sundsvall just nu då? Känner du av att, märker du på journalister eller någonting att nu är det en stor match på gång? Ja, de är väl lite mer intresserade nu. Det är ju trots allt enda Norrlandsderbyt vi har. Så det är klart, det är lite större intresse. Kanske inte så mycket på stan som man kunde önska, men får hoppas att de kommer hit och tittar nu imorgon då. Och Benny Mattsson, du har ju spelat ett riktigt stort derby i fjol redan. Det var väl inte något Manchester derby, men Västra derby i Medelpad. Ja, precis. Ånge och Stavall. Ånge och Stavall, och det blir vinst 1-0. Vad blir det för anspänning i en sån match? Samma förstås. Ja, alltså det spelar egentligen ingen roll i vilken serie man spelar. Man vill alltid vinna matcherna. Och ett derby, och i Ånge IF så betyder det där derbyt oerhört mycket. Och förmodligen också Stavall då, som är spelade mot dem. Det betyder ingenting hur serien har gått innan, vilka matcher som har spelats. Man kommer in med liksom, vad man säger, tomma kort liksom och börjar från noll direkt där i en sån match. Ja, det är klart, det är ju extra energi. I fjol så var det 800 i Östavall och det är otroligt för en division 4 match som det var då. Så att, ja, det är klart att det är en extra krydda och då blir man extra laddad också. Ja, och hur är stämningen i laget? Har du märkt att de är laddade killarna? Ja, absolut. Nu gjorde vi sagt en bra insats nere i Borås och vi tar med oss det och laddar om nu. Det är viktigt att ladda om och försöka släppa det också, men ändå ha med den positiva känslan vi har därifrån. Ska vi gå in och utgöra en bra match imorgon. Låter bra det. Tänkte vi ta upp nästa ämne i det här programmet och då har vi kommit in på punkten veckans blunder. Nu är det ju så att det här är ju ett väldigt tidigt veckoprogram. Det är ju bara tisdag när det här spelas in, så att det har inte hänt särskilt mycket än så länge. Men Oskar, finns det någonting att nämna där? Någon som har gjort någon liten blunder? Ja, som sagt, det har inte hunnit hända så mycket sen senast, men jag kan väl ta Risal bjuder alltid på något kul. Självklart. Självklart. Så vi bodde tillsammans nu senast och kommer in och han brukar ta tag i fjärrkontrollen ganska omgående och sappa igenom tvn och försöka hitta något bra. Och det var mycket bra tyckte jag då. Men han bläddrar på och han fastnar för några rullande eftertexter på en film. Så la han ifrån sig kontrollen. Så det var det han tyckte var bäst. Men varför gjorde han så? Var det någon, skulle han komma i stämning eller vad var det? Ja, jag vet inte. Man får nog försöka fråga honom. Får bjuda in han kanske och fråga, men ja, det händer lite sådana grejer kring honom. Mm. Oförklarliga saker.
Ja, det verkar ju så. Vi kan ju läsa om framförallt Risholt på Oskar Berglunds blogg under Forsa GIF hemsidan. Mycket rolig och spännande läsning där. Annars då, Oskar, den här Zlatan-generationen, har du någonting att rapportera utifrån deras väg till att bli män? Ja, jag tycker faktiskt de har snäppat upp sig lite grann. Nu senast på resan så började de bära lite väskor. Så vårat slit och försöka få dem till män kanske börjar löna sig då. Vi får se hur det blir framöver. Men den här veckan ska de få cred faktiskt. Johan Sjöberg som var med, han är ju den här talangfulla målvakten, var ju särskilt duktig och tog hand om undertecknads väska där. Sen har vi ju anledning också att prata om matchen på söndag tycker jag. Det är ju så att GIF möter ju Gävle på onsdag och sen på söndag är det GIF mot AIK. Och det är väl också en av de större matcherna den här säsongen och jag tror inte vi har tid för att få in ett extra program inför den matchen, så jag tycker vi pratar lite om den också nu på en gång. Oskar, igen då, känner du redan nu att det är en viktig vecka det här nu såklart? Tänker man någonting på AIK redan? Nej, det är som du säger, det är en viktig vecka och vi startade veckan bra. Fick med oss en poäng nere i Borås och nu är nästa chans att ta 3 poäng imorgon då mot Gävle. Så det är det vi lägger allt fokus nu. Sen när den är avklarad får vi fokusera på AIK. När i tiden kommer tränarna och börjar liksom och prata om den matchen då? Ja, nu spelar vi imorgon och sen tar vi väl och går igenom den då, vad som varit bra och mindre bra. Förhoppningsvis mesta som är bra då. Dagen efter. Sen efter det kan vi nog börja kika på AIK lite grann. Och hinner man med någonting att gå igenom ordentligt med videoanalys när det är så tajt? Ja, det försöker vi ändå göra så mycket det går. Det är ju jättetajt nu så nu har vi försökt att bara kolla på motståndarna inför Gävle då. Och sen får vi se om vi hinner med något efter matchen här inför AIK. Skönt då att det är hemmamatch då så att vi inte behöver resa utan Exakt. att vi kan sova i egen säng. Ja, då tycker jag att vi tar och rundar av det här programmet. Vi har fått lite förslag och lite feedback från tittarna. Men på grund av att det var lite tajt med tid nu så hann vi inte ta del av allt för mycket av det. Men det önskar vi göra till nästa gång. Vi tackar Benny Mattsson som var en väldigt bra gäst att vara med här. Önskar Benny lycka till i Ånge IF. Där Tack vi så hoppas mycket. att han tar laget till en uppflyttningsplats. Ja, vi har fortfarande chans på kval. Så att det avgörs på lördag. Ja, då håller vi tummarna för Benny Mattsson på lördag och sen GIFarna på onsdag och söndag tycker jag. Tack också Oskar Berglund. Tack Lars. På återseende då från Studio 1.